I den här uppgiften ska du bestämma derivatans värde till den här funktionen i den punkt på kurvan där x-värdet är lika med 4. Så i A ska jag lösa den här med hjälp av deriveringsregler. Så då skriver vi A här. Tar jag fram derivatans funktion, f' av x, som är lika med 2 stycken x på det där sättet. Och sedan så sätter jag in x lika med 4, så får jag f' för 4. Då tar jag 2 och istället för x här så sätter jag in 4, så det blir lika med 8. Så det är svaret för A. I B så ska jag lösa uppgiften med lämplig ändringskvot. Och då tänker jag mig då att funktionens derivata i en punkt A är ungefär detsamma som, och jag tänkte lösa med central differenskvot, f i punkten a plus h minus funktionens värde i punkten a minus h genom 2 stycken h här. Och jag tänker låt h vara lika med 0,0001. Så då får jag f' 4 är ungefär detsamma som. Och så sen så sätter jag in det här då 4 plus 0,0001. Så får jag funktionens värde 4.0001 minus funktionens värde när x är 3,9999 delat med 2h, det vill säga 0,0002. Och det här då är detsamma som följande. Då stoppar jag in x-värdet 4,0001 här inne. Så då får jag alltså då 4,0001 i kvadrat plus 3 minus, stoppar in 3,999 i kvadrat plus 3, så delat med 0,0002 på det där sättet. Och det här då blir lika med, om jag räknar det här så får jag det till 0,0016 genom 0,0002 som är lika med 8. Så jag fick faktiskt samma resultat i B som i A. Så, sedan ska jag lösa uppgiften med hjälp av derivatans H-definition. Så se här då, derivatans H-definition, limes. H går mot 0. F av A plus H minus F av A genom H ger då derivatans värde i punkten A. Alltså F' A. Sådär. Och nu vill jag ha då F' 4, så ska jag lösa limes h går mot 0 av den här kvoten f4 plus h minus f av 4 genom h, som då blir detsamma som limes h går mot 0. Och så sätter jag in 4 plus h istället för x här, så får jag då 4 plus h i kvadrat plus 3 minus parentes. Och så sen så stoppar jag in 4 då, så får jag 4 i kvadrat plus 3 där. Sådär. Delat med h lika med limes h går mot 0. För den här kvoten då
Så använder jag mig av första kvadreringsregeln. Här får jag då 4 i kvadrat plus 8h plus h i kvadrat plus 3. Sedan här då får jag minus 4 i kvadrat. Och så sen får jag minus 3. Och nu ser jag att 4 i kvadrat och 4 i kvadrat där och 3. Och 3 går att förenkla bort. Och kvar här nere i nämnaren har jag h. Så jag får då limes. H går mot 0 av h där nere. Och här har jag 8 stycken h plus h i kvadrat. Jag får limes. H går mot 0. Och så sen faktoriserar jag ut ett h i täljaren. Så får jag h parentes 8 plus h genom h. Då kan de här båda h-na förenklas bort. Och kvar får jag följande. Jag får limes. H går mot 0 av 8 plus h. Och när h går mot 0 så blir det där 0. Så det här är detsamma som 8.